Ja men hej Peter Kunosson, hur är läget idag? Jo, men det är väl bra. Berätta, du jobbar i familjeföretaget sedan 3 år tillbaka. Vad gör Kunosson? Ja, hör du, vi bärgar allt ifrån helikoptrar till lastbilar och krossverk och allt möjligt. Allting som går. Ja, är det hur stort geografiskt område? Alltså är ni hela Västerbotten, Norrbotten? Ja, vi är hela Västerbotten och lite Norrbotten också. Ja. Har ni verksamheter på fler orter än i Malå? Jajamän, i Lycksele och i Umeå har vi station. Ja. Men nu är det högsäsong. Alltså är det, för nu går vi in mot den här halktiderna. Hur många jobbar här? Ja, just i Malå är vi 4 stycken. Och i Lycksele är vi 2 och i Umeå är vi 3. Vad ser du, vad är det bra med att vara företagare i Malå då? Ja, men det är väl som att vara... Ja, det är lite speciellt. Det är inte så stort. Men ja, jag tycker väl det funkar bra.